Då har vi en uppgift om halveringstid. Hur lång tid tar det för ett material att minska till ungefär en tusendel av den ursprungliga mängden? Ja, då tänker vi så här att från början så har vi ju någon viss mängd. Och efter 6 minuter så har vi fått hälften kvar. Och efter ytterligare 6 minuter så har ju den här halva delen halverats en gång till. Så jag multiplicerar det med en halv, då får jag en fjärdedel. Och så sen efter ytterligare 6 minuter så får jag en halv till. Och efter ytterligare 6 minuter så får jag en halv till. Och det här, om jag fortsätter så här på det här sättet, så ska det här bli lika med då en tusendel. Ungefär lika med en tusendel. Men det här är principen. Så det jag tar då, det är att jag tar en halv upphöjt till en, och så sätter jag det lika med en tusendel och så försöker jag räkna ut det. Men det här blir ju lite svårt, utan om vi tänker oss då, vad får vi här? Jo, vi får ett upphöjt till en, och ett upphöjt till någonting, det blir ju ett delat med två upphöjt till en. Så vi får två upphöjt till någon exponent n här som ska bli lika med 1000. Och finns det då något tal, två upphöjt till någonting, som ligger väldigt nära 1000? Eller det kanske blir 1000 exakt, vi får se. Men jag tar 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2. Så där, och så ser vi vad vi får. 2 gånger 2, det är 4. 4 gånger 2, det är 8. 8 gånger 2, det är 16. Sen får vi gånger 2, 32. Fortsätter vi, 64, 128, 256, 512 och 1024. Så 2 upphöjt till 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 upphöjt till 10 är detsamma som 1024. Så istället här då för att räkna ut 1 genom 2 upphöjt till 1 är lika med en tusendel, så räknar vi 1 delat med 2 upphöjt till 1 lika med 1024-del. För då kan jag säga att 1 genom 2 upphöjt till 1 är lika med 1 delat med det här som är 2 upphöjt till 10. Och 1024-del och 1000-del, det är ganska lika varandra. Det är inte så stor skillnad. Så det vi gör då, det är att vi tittar på det här n:et här, n, och den här 10:an. Ja, om den här likheten ska gälla, ja, då måste n vara lika med 10. Och varje halveringstid tar 6 minuter. Så det vi gör då, det är att vi tittar på vad får vi för tid. Jo, vi får 6 gånger 10 lika med 60 minuter. Så svar, det tar 10 halveringstider. Oj, ska jag skriva ett R där. Det vill säga 60 minuter. Sådär.